Vi befinner oss alltså 150 meter rakt ner i Hallandsåsen i den så kallade arbetstunneln. Och det är i den här tunneln som tunnelborren Åsa idag alltså har brutit sig igenom. I 15 år har projektet pågått, men nu har man alltså bara 3/4 kvar att borra. Ja, det är spännande. Det är väldigt spännande. Det visar att vi har kommit fram och gjort ett bra jobb. Mm. Trodde du det för ett tag sedan? Ja, absolut. Det är en svårt uppgift som vi har fått, men vi kommer att segla över det. Det känns skönt att man har kommit en bit på väg. Eftersom det här 96 ska ganska börja här. Och sen nu när man kommer igenom, det känns en bit på väg. Det är bra. När tunneln är klar kommer den att vara dryga milen lång. Och efter dagens genombrott så fattas 8 kilometer till målet. En sträcka som Banverket nu inser inte kommer att ligga klar till det planerade 2012. Ja, vi säger idag är vi 1 år försenade och vi håller på att utreda om det finns möjligheter att jobba kapten förseningen. Vi kan konstatera att vi kommer inte att kunna köra kapten förseningen. Nu är mera frågan om hur mycket ytterligare försening det kommer att bli innan projektet är färdigt. Men vi kommer att återkomma under maj månad med bättre besked. Vad lutar det åt idag? Ja, mer än 1 års försening. Nu suger vi på detta under dagen här och laddar batterierna här. Vi har nu ett cirka 2 månaders uppehåll här på mellanpåslaget. Men det kommer vara fullt av arbete. Sen fortsätter utmaningen fram i juni och då laddar vi batterierna för det. And what was as well is that this breakthrough, there has been a lot of sweat behind this breakthrough, a lot of passion, and it's think it's like when you are waiting for a baby, yeah? And you are very happy. Except that one took a little bit more than 9 months.